de där. Ah. Så här, nej, hästar som ställer sig upp. Ah. Nej, det tycker jag låter klokt. Lite lugnare. Ja. Ja. Hitta kontakten igen. Och att det inte bara går snabbare och snabbare och snabbare nu. Utan krama lite i tygen så. Den är lagom. Ja. Utan att du är misstänksam mot honom så sitter du kvar i position nu. Perfekt. Så ja, så du kan vara med honom ändå. Ja. Absolutely.